Det har gått jättebra. Alla har varit med redan från första början. Uppdatera sina delar. Så det har gått jättemycket snabbare än vad jag hade förväntat mig. Jag trodde det skulle vara jättesvårt för de som kanske inte har så mycket datavana, men det har fungerat redan från första början. Det är väldigt enkelt ganska logiskt. Och sen har man ju fått mycket hjälp med med utvecklandet, liksom hur vill vi ha det och vad kan Boards on Fire göra för oss. Det går väldigt mycket fortare, jättemycket fortare. Framförallt så finns det en tydlig struktur. Man får uppdaterad information direkt. Alla vet hur det ser ut på de olika avdelningarna. Särskilt när vi har avdelningar på olika ställen. Och framförallt att det inte blir en massa spring för de som uppdaterar tavlor och så här. Utan man kan göra allting på ett och samma ställe. Man kan göra det i telefonen, via datorn. Så det är uppdaterad information direkt. Liksom.